Synen det tigerkraft och The Master Bees. Yay. Oj, det skulle du säga. Och där är typ min formel 1. Fast jag tar över här hela kanalen. Nej, jag ska. Hela kanalen. Vad är min kanal nu? Hejsan. Ah, jävlar, de är redan här. Du, skjut ner honom. Jävlar. Nej, jag dör. Jag sprängs i luften. Okej, okay, jag lever. Jag bara två kanoner kvar. Nej. Nej, jag får tillbaka ifrån också. Men jäveln, jag ska döda den. De är överallt. Nej, nu sprängs jag. Nu sprängs jag. Nej, jag har inga kanoner. Ja, oh, jag med. Fan. Vad jag tror, jag fick inte en enda träff på honom. Är du död? Ja. Ska vi lyfta? Jag tycker på exit game. Nu. Ja, jag lyfter gamet. Ja, jag har gjort det. Okej, nu. Connecting server. Jag måste gå där, jag måste connecta servern. Sådär. Vänta, nej, inte än. Okej, sådär. Ska vi köra? Nej, vänta, jag ska bara byta plats på en kanon. Yes, kom igen, kom igen. Yes, yes, du, det är snö. Det är ett, två, tre. Snö, sätt dig snö, bara snälla sätt dig snö. Yes, det är snö! Ja, nice. Du, åk på isen, testa åk på isen. Ja, jag har provat förut. Vi måste visa det för spelarna. Eller spelarna, jag menar fansen. Du, han failade, han är med i röda teamet. Över Borja 2032. Nej, jag ska kolla, nej, okej. Okay. What the fuck, kolla in vårat lag och kolla in deras lag. Vi är bra, vi, nu joinar jag in mer. En till av failat. Va? Han klarar det! Jaha, han har en sån där flippande sak. Nej! Oh! Jäklar, det där skulle du ha sett! Vad? Kolla, jag gjorde så han failade. Han körde in till mig, så vi båda sprängdes upp i luften. Jag hamnade på hjulen, men han misslyckades. Okej, jag ska rädda honom. Han är... Nej, jag kan inte röra dem. Det kommer du. Nu kör vi. Ja, men vad fan, jag kan inte rubba dem ens. Nej, jag gör inte heller. Okej, vi kör på isen. Nu ska vi köra på isen. Och här är en bro. Nu, vi kör på isen. Nej, du, det är en röd jävel här. Okej, vi tar. Vi tar den. Okej. Vänta, jag ska bara höja lite. Okej, nu. Vänta, vad fan tog vägen? Jaha, där. Okej, vi kör ner. Okej. Det är jättesvårt att hamna bara på isen samtidigt. Okej, vi kör! Jag fick inte svänga! Nej, bromsa! Jäklar, det är sjukt svårt med den här bilen. Kör! Okej, jag är här. Ja, kolla, jag är så grym på att slå bara. Du! Jävlar! Jävlar, jag stegrar! Jag bara, jävlar! Kolla här hur vi stegrar, vi bara, åh nej! Okej, det är lugnt. Du, check in this power. Kolla in honom! Kolla in honom! Jag låg på väggen! Åh, där dog jag! Han är så jävla raket, snillet! Han åker upp på motorcykel. Han kolla, han är fan snygg! Oj, han är inte snygg. Okej, okay, vi åker åt fram. Kom. Bra! Kolla vad failat han var. Okej, du, vi kör ner på isen igen. Ja, jag gör det. Ja, jag är efter dig! Varför ska du göra det i sladdas upp där? Du kan typ rubba hela mig. Ja, typ. Nu är det jag som ska köra över dig. Fan, jag svänger åt fel håll. Jag svänger också åt fel håll. Okej, jag är uppe här. Nej, jag failar.
Oj, där, kör. Kom igen nu, nu kör vi till er. Ja. Är det bäst, ser du några fiender? Ja, gör det. Nej. Men vi ser fienderna, vi har kul. Ja, vi ser inga fiender. Oj, jävlar, du, kolla hur många som har dött i deras lag och kolla in vårat. Vi har bara stått fjantas och när de har skjutit ner alla. Jag åker till dig. Och där framme är du. Jävlar, vad sakta det går. Går det sakta? Ja, lite. Så, nu går det lite. Men du ska kalla den där för Ferrari. Klarar du dig? Åh, vad sjukt det där var. Det måste vi fan kolla på videon. Klarar du dig? Ja, jag klarar mig. Okej, okay, jag kommer ner. Jag vill inte riskera något. Vart är det? Okay, jag kommer. YOLO! Jag vet inte hur du är. Jag flyr framför dig. Jaha, där. Du skulle ju sett. Du är avsnitt. Yes. Yes, vi vann. Vi är så här, vi har bara startat fjanta oss. Oj, alltså jag fick knappt en enda smäll. Eller jag tror inte jag fick någon annan. Jag fick inga pengar eller någonting. Jag var ju snäll. Och jävlar, jag har 54 stjärnor. Snacka om att jag ska uppdatera sönder. Den där. Ja, jag kan uppdatera. Vad är det jag vill ha nu? Jag vill ha en sån där. Vad är det, 18? Jag har ju 18. Här är 2. Varför sa ni inte det då? Okej, är du redo för ett nytt game? Oj då, vänta. Jag håller på att uppdatera lite. Okej. Vänta, jag ska bara... Nu ska jag bara sätta dit mina nya kanoner. Nej, vänta. Jag måste bara äta plats på en. Åh, fel. Oj! Helvete! Den ska dö. Det var dyra de här är. Okej, ska vi köra. 4000. Ja, jag köper 6 stycken. Okej, okay, 1. Oh, det där är så hårt i hjärtat. Oh, vänta, jag är inte riktigt. Nej, okej. Okay. Jag ska fan ta bita bort dem. Men nu är jag klar. Nu har jag mina superkanoner. Okej, okay, ska vi starta? Ja, jag ska bara ta bort dem här. Okej. Okay. Oj, fan, fel håll. Okej, ska vi köra? Ja. 1. 2. Ja, jag gick in. Okej. Ja, vi är samma. Ja. Nu är vi 2 igen. Yay. Vi är level 2, vi är bäst. Då var vi också level 2, först när vi gick ner. Jag vet. Alltså, det är lite skillnad på kanonerna, men jag vet inte om de gör någon skillnad. Nej, det vet inte jag heller. Jo, jag tror det finns typ 10 sorter kanoner. För att när man kommer högre, bara att när levelerna blir högre, då får man nya kanoner. Men alltså, jag har nya kanoner, de är liksom gula på toppen så här. Ja. Så jag har typ kam. Okej. Okay. Ja, nu är min, alltså, min, oh shit, jag vill inte fastna igen. Min bil är som en typ, alltså hela min bil. Är så låg. Mm. Och just det, vi filmar in. Jag glömde bort det totalt. Okej, vänta, vart är du? Där är du, och jäklar! Kolla in mina kanoner! Ser du? Det bak och det fram. På sidorna, ser du? Ja, de är gula. Jäklar, du spinner! Du bara... Vänta, hur kan du sätta ut dina lampor? Jag har också lampor. Va? Men vart sitter de då? Nej, du lyser. Jo, där! Det sitter där. Jag ser lampan. Lampan. Okej, okay. Du är så jättestark, jag menar så jättelåga. Mm. Kan du svänga ens? Ja. Sakta! Du kommer misslyckas. Nej! Nej, han kommer! Kör ner! Nej, men vad fan också. Jag misslyckades också. Fan, hur ska vi komma? Jag hade ju så mycket skydd! Det skulle ju egentligen vara omöjligt. Okej, okay, jag är död. Jag sprängs. Jag kommer sprängas. Kom
Eller jag vet faktiskt inte. Okej, skjut det här uppe där jag skjuter. Vi kanske överlever det här ändå. Där är han. Oh my god, oh my god, jag skjuter uppifrån också. Jag har ju kanoner kvar. Nej, jag sprängs. Okej, men jag tror att det här får nog vara allt för den här videon. Ja, hej då. Så tack för att ni tittade och hej då.